Fördelt var 28, undersök hur stor del av ytan som är skuggad. Så vi tänker på kvadraten först nu då. Om det här är radien, det måste vara också den här är radien. Så det betyder att vi har två radien där. Två, inte det. Aj, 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 hur kan det gå? Två radien. Så för hela då kvadraten. Arean på den är två radien upphöjt till två. Så har vi fyra radien upphöjt till två. För cirkel så har vi radien upphöjt till två multiplicerat med pi. Som är, radien är fortfarande. Och det här är redan ju. Arean på den här är radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Alltså radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Så cirkel är mindre, så om vi har radien upphöjt till 2 pi dividerat med 4 radien upphöjt till 2. Så har vi radien blir 1, så har vi pi fjärdedelar. Eller så har vi ungefär shift x dividerat med 4, så har vi 0,79. Eller 0,785, så ungefär 78,5% som är skuggad, alltså cirkel. Så cirkel. Ska vi titta på den här nu då, skuggad igen, men vi ska titta först på den här hela. Hela först. Halva. Så har vi arean på halva cirkeln. Så har vi radien upphöjt till 2 pi dividerat med 2, alltså radien. Sen vi ska titta på den här liten cirkeln. Liten cirkel. Så har vi, om den här, hela den här är radien. Så radien på den här är 0,5 radien. Så har vi 0,5 radien upphöjt till 2 pi. Då har vi 0,25 radien upphöjt till 2. Vad behöver vi? Vi behöver ju ta bort den vita. Så har vi, för att få den här skuggad, så har vi grå, ser du, arean till grå nu då. Ser vi, så. Så har vi, den här är samma sak som 0,25. Nej, 0,5 naturligtvis. 50. Radien upphöjt till 2 pi, inte 25. Så 0,5 radien upphöjt till 2. Subtraherar här med 0,25 radien upphöjt till 2 pi. Då blir det 0,25 radien upphöjt till 2 pi. Okej, så en halv subtraherar vi med en fjärdedel, så blir det en fjärdedel bara. Så, för att den här gråa nu då, del av den, så har vi. Då har vi 0,25 radien upphöjt till 2 dividerat med, nej, multiplicerat med pi. Och sen den här hela halvan nu då, halva cirkel, 0,50 radien upphöjt till 2 pi. Då har vi, den här är 1, den här är 1, så har vi bara en halv eller 0,5 eller 50%.